Och eftersom vi har Kristuskransen så börjar vi alltid med den gyllene pärlan. Den viktigaste, så ansåg också Kristus. Gud är alltid centrum. Sen så ska jag påminna om stillhetspärlan. Vi kan tänka oss i anden att vi går ner efter älven, ner till vattnet. Och så sitter vi där i ro en liten stund idag. Och så tänker vi, här är jag, här är Gud. Vi andas, du, jag, du, vi. Du, jag, du, vi. Du andas vi in, jag andas ut i det heliga kretsloppet. Från Johannes 17. Då blir jag, pärlan, inte längre ensam. Och då förstår vi att vi är iklädda Kristus med doppärlan, överlåtelsepärlan. Nu kommer vi till dagens egentliga ämne, ökenpärlan. Det här är en ljusöken. Du är nyckeln till min framtid. Ge mig mod att våga gå. Rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Drag mig till dig så får mitt hjärta ro. Den stora texten för ökenpärlan är naturligtvis Jesu frestelse. Matteus 4 kapitel, verserna 1-11. Och det kan ni, för jag behöver inte läsa det. Ni kommer ihåg de 40 dagarna i öknen. Jesus, som hade så kort tid på sig, behövde dock dessa 40 dagar i stillhet i öknen. Men djävulen hade räknat fel. Han trodde att det var ett sätt att komma honom på fall. Det var ett sätt att bereda honom för den svåraste av alla uppgifter. Att själv bli intet och låta Gud bli allt. Lägg av allt som är ditt. Det är ett oerhört ord. Och det är konsekrationsordet när man går in i öknen. För det är öknens egentliga mening. Lägg av allt som är ditt, så att Gud kan bli allt. Lägg av allt som är ditt och bli ett intet, för att det gudomliga ska kunna uppfylla dig. Om ett kärl är fullt så kan man inte hälla någonting i det. Det måste först tömmas. Och det är askesis. Asketens uppgift i Guds frälsningsplan. Så kom jag upp på berget. Och så skådar jag ljuset. Och så kommer vi till denna underbara röda pärla. Du är hjärtat i vår kyrke. Tänd din eld och ge oss hopp. Du är hjärtat i vår kyrke. Tänd din eld och ge oss hopp. Det är en god bön. Om den bönen uppfylldes. Tänk om den bönen uppfylldes. Om vi hade tro så att vi kunde ta emot kraften. Och bli ett hjärta med Kristi hjärta. Nu ska jag berätta en Norgehistoria. Det hände sig att en stavkyrka brann.
Och då blev det bråttom i samhället. Och en av kyrkvärdarna sprang på vägen mot kyrkan för att vara med om släktingen av denna dyrbarhet. Då kom det en granne och cyklade förbi honom. Denne grannen han hade aldrig sett i kyrkan. Och han kunde inte låta bli att ropa efter honom. Det är första gången jag ser att du har bråttom till kyrkan. Och han vände på huvudet och sa, men så är det också första gången som kyrkan brinner. I det ligger en djup hemlighet. Ja, det för naturligt över till nästa pärla. Offerpärlan. Detta att vi ska bli brinnande. Att vi ska föra denna kärlek vidare. Den stora texten i det sammanhanget är naturligtvis första Korintierbrevets 13 kapitel. Hjärtat älskar, hjärtat lider. Ge mig kraft att bli som du. Hjärtat älskar, hjärtat lider. Ge mig kraft att bli som du. Vi har inte hunnit översätta det till norsk. Man kan ta offerpärlan och säga alla mina ord och tankar. Jesus, låt dem glädja dig. Det är ju en sång som kanske är översatt här. Alla mina ord och tankar. Jesus, låt dem glädja dig. När man vandrar omkring så är det en bra bön att be. Man kan ta ett steg för varje ord. Alla mina ord och tankar. Och så ett litet uppehåll. Jesus, litet uppehåll. Låt dem glädja dig. Alla mina ord och tankar. Jesus, låt dem glädja dig. Jag har prövat det där. Ett mindre lågfjäll, det tar ungefär 1000 böner att bestiga. Och när man sen sätter sig i en skreva och samtalar, så visar det sig att det är många tankar som har kommit. Det börjar öppna sig. Hur ska jag kunna leva för att den bönen ska bli verklighet i mitt liv? Alla mina ord och tankar. Jesus, låt den glädja dig. Nu återstår endast hemlighetspärlorna, och de behöver jag inte tala om, för det är hemligheter. Jag blev glad när jag hittade på någonting som jag inte behövde tala om. Det är så modernt nu med rationaliseringen och frågan om tidsvinst. Det här är en rationalisering också på bönens område. Man behöver sålunda inte ha långa böner till Gud om det ena och det andra och slå upp i anteckningsböcker och stora bönböcker och sånt alltid. Det är skönt ibland. Men man kan rationalisera och så stoppar man in bönämnen i de här pärlorna och så tar man bara i pärlorna. Tänk Gud på detta. Du vet vad som finns i de här pärlorna. Det är en verklig rationalisering. Det kallas för taktil bön. Se Guds tält. Och tält påminner om korsväg. Se Guds tält står mitt bland människorna. Och han ska bo ibland dem. Och det ska vara hans folk. Och Gud själv ska vara hos dem. Och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska icke finnas mer. Och ingen sorg och ingen klagan och ingen smärta ska finnas mer. Amen.